börsens värsta bolag. Här är misstagen du ska undvika så du slipper dem. Steg 1. Du gör misstaget att inte läsa på innan du köper aktien och köper aktien av de här anledningarna. Du läser att någon skriver aktien ska till 200 kronor. Baserat på vad? Det här är bara ett önsketänk. Det är inte ett bevis. Snart går tåget. Låt den gå. Stressa inte. Ta beslut ordentligt innan du agerar. Branschen är värd 150 miljarder. Det kan den vara. Restaurangbranschen i Sverige är värd 100 miljarder som helst. Det betyder inte bara att jag öppnar en korvkiosk att jag kommer vara miljardär. Det här är dumma anledningar till att gå in i en aktie. Steg 2. Du har köpt aktien, men aktien går ner till 50 kronor, så minus 50%. Och du tänker så här. Jag vill tjäna tillbaka mina pengar förlorat, samtidigt som aktien har blivit mycket billigare. Det är typ 50% rabatt mot det jag köpte tidigare. Nu är det ännu bättre läge att köpa på sig. Och då köper du ännu mer nu. Problemet är, vad händer när aktien går ner ännu mer? Jo, du har förlorat 75% och framförallt, du har förlorat mer pengar än du hade investerat tidigare. Och det här är jättefarligt. Dessutom, det här är feltäckt. Många vill vinna tillbaka sina pengar på samma aktie som man förlorat. Det behöver man inte. Man kan vinna pengar tillbaka på en annan aktie, men folk fastnar i en och samma aktie. Steg 3. Du ser den här nyheten. Företrädesemission tar in 67 miljoner kronor. Det har gått jättedåligt. Men nu ska de ta in pengar. Det är väl bra? Problemet är att det är från dig de ska ta in pengarna. Plötsligt sitter du i uniträtter, teckningsrätter, textoptioner. Du fattar inte riktigt vad som har hänt. Men på något sätt har du investerat mer pengar än vad du tänkt dig. Och tänk så här. Du kanske bara chansade på den här aktien med lite små pengar. Men det är i steg 2 och 3 där du verkligen kan förlora stora belopp. För du går in med mer och mer och mer pengar. Och sen kan du hamna i steg 4. Du gör misstaget att du går in i Facebookgrupper och Discordgrupper som är slutna. Här finns inga kritiska röster. Alla dunkar varandras rygg och berättar hur fantastisk aktien är. Och plötsligt blir du mer lojal mot aktien än dina egna pengar. Och det här är en dålig mentalitet om man ska vara en kritisk och duktig investerare. Nu kommer vi till steg 5. Nej, jag skojar. Vi kör så här. Blankt papper. Vi ska göra det du skulle gjort från allra första början. Men innan vi gör det, glöm inte att följa oss Nordnet Sverige om du inte gör det. För då missar du inte såna här grymma utbildningsvideor helt gratis. Så, vad ska man göra? Ställ lite frågor. Har de tillväxt? Växer deras försäljning? Gör de vinst? Hur tar man reda på det? Jätteenkelt. På Nordnet, vilka aktier som helst, tryck på om bolaget. Kommer du hit? Nettoomsättning, det är deras försäljning. 2022 var den 40 miljarder, 2023 var den 46 miljarder. De har växt med 6 miljarder. Svar på tillväxt, ja, de har tillväxt. Sen går vi och kollar här nere. Årsresultat, det betyder vinst. Är den på plus, då gör de vinst. Så gör de vinst, svar ja. Hur svårt var det här? Sen kan du läsa på vad de gör för någonting, deras industri de verkar i, kassaflöde. Följer du de här tipsen så kommer du minska din risk avsevärt att råka hamna i